Hejsan och välkommen till denna EFT-session för att lugna och stilla dina tankar. Ibland är det svårt att släppa taget om sina tankar och det kanske finns någon oro eller ångest som känns omöjlig att släppa på. Eller när tankarna bara spinner runt och man längtar efter lugn, ro, stillhet i sinnet och i sina tankar. Vi ska i den här EFT-sessionen börja släppa på den här energin, stressen och spänningen som byggts upp i kroppen. Börja med att sätta dig på en plats som känns trygg och där du kan koppla av och vara i fred en stund. Och tillåt nu dina tankar att få finnas där och låt dem till och med växa upp ännu mer. Om du skulle skala det här spinnet, snurret i tankarna på en skala mellan 1 till 10, vilken siffra skulle du hamna på då? Vi använder den här skalan för att du ska kunna jämföra efter EFT-slingan om spänningen och energin har förändrats på något sätt, minskat eller kanske till och med växt ännu mer. Ibland när vi jobbar med EFT så kan numret öka och det innebär bara att du kommit mer i kontakt med det som pågår och är mer medveten, vilket också är ett positivt resultat. Så fortsätt att göra slingan så många gånger du behöver tills att du känner att spänningen och energin har kommit ner till en nolla eller etta eller tvåa på skalan. Vi börjar nu med att ta ett djupt andetag, andas in genom näsan och ut genom munnen. Och vi börjar nu med tappingen på utsida handen på karatepunkten. Och du kan repetera det jag säger högt efter mig eller tyst inom dig. Även om mina tankar bara spinner runt. Och jag gillar det verkligen inte. Så accepterar jag hur jag känner. Jag respekterar mig själv ändå. Även om tankarna bara spinner runt i mitt huvud och det är svårt att fokusera. Det är svårt att släppa tankarna. Jag blir nästan galen ibland. Så trött på att inte få tyst på mina tankar och allt spinn i huvudet. Jag vill att tankarna ska sluta spinna runt. Men det är okej ändå. Jag tillåter mig själv att stanna upp och landa i mig själv och min kropp en stund. Det är okej för mig att slappna av i kroppen nu. Och det är tryggt för mig att ta ett andetag och släppa lite på spänningen. Och vi kommer upp till punkten insida ögonbryn. All spänning i mitt huvud och min kropp. All den här spänningen i mitt huvud och min kropp. Utsida öga. Jag gillar inte det här. Men det är okej. Allt är okej. Och jag accepterar mig själv ändå. Och går ner till punkten under ögat. All frustration, distraktion och spänning i min kropp.
all oro, ångest, smärta och all stress. Och vi går vidare till punkten under näsan. Jag väljer att slappna av nu och släppa lite på spänningen. Jag är öppen för att släppa på spänningen i kroppen. Och jag är öppen för att låta mina tankar få lugn och ro. Och punkten under munnen. Även om jag känner mig stressad och irriterad så är det okej. Det är okej att släppa på stressen nu. Och punkten ner på bröstet. Jag är öppen för att släppa på all form av negativitet och spänning i min kropp. Jag tar ett djupt andetag och slappnar av i mina axlar. Sänk ner dina axlar. Låt kroppen få slappna av mer och mer. Jag slappnar av i mitt bröst. I min mage. Och jag slappnar av i min andning. Jag väljer att fokusera på nästa andetag. Och jag väljer att släppa på all stress och spänning nu. Och punkten under armen. Och även om jag inte kan släppa på allt precis just nu så är det också okej. Jag gör det bästa jag kan. Och kom upp till punkten på huvudet. Jag är öppen för att låta mitt sinne vara mer lugnt och stilla mina tankar. Jag litar på att allt kommer att bli bra och fungera för mig. Punkten på insida ögonbryn. Mina andetag är djupa och lugna. Andas in genom näsan och ut genom munnen. För varje andetag så slappnar du av mer och mer i kroppen. Utsida öga. Jag tillåter mina andetag att sakta ner och bli djupare och djupare. Under ögat. Jag tillåter och välkomnar lugn och frid i min kropp. Jag tillåter lugnet att sprida sig genom hela min kropp. Och till varje liten del av mig. Under näsan. Jag är trygg i den här stunden. Det är tryggt för mig att slappna av helt och hållet nu. Och punkten under munnen. Jag är grundad och centrerad i den här stunden. Och jag finner det enkelt att vara grundad och lugn. Jag slappnar av i mina tankar, i mitt huvud. Allt är okej. Och ner till bröstet. Det är tryggt för mig att släppa på spänningen nu. Det är tryggt för mig att låta mina tankar få lugn och ro. Jag väljer att släppa på stress, oro, ångest. Och jag väljer tillit. Allt kommer att bli bra.
Jag väljer tillit till mig själv och till min förmåga att lösa det jag behöver lösa när den tiden kommer. Jag väljer att släppa på stress och oro och spinnande tankar. Under armen. Det är tryggt för mig att släppa på spänningen nu. Och även om en del av mig inte är helt grundad, så är det också okej. Upp till huvudet. Jag släpper på all spänning nu. Jag släpper på alla förväntningar. Jag släpper på spänningen i mitt huvud och i min kropp. Det känns så skönt när allt börjar lugna ner sig. Insida ögonbryn. Det är okej att släppa på stress och spänning i min kropp nu. Utsida öga. Jag släpper och frigör energin. Under ögat. Jag andas lugnt. Under näsan. Jag är grundad och balanserad. Under munnen. Jag är lugn och fokuserad. Och ner till bröstet. Jag älskar, accepterar och förlåter mig själv. Jag väljer att släppa på all spänning nu. Och det känns så skönt inom mig. Och bara ta ett djupt andetag igen. Och du kan släppa ner handen i knät och bara slappna av. Bara landa i din kropp en stund. Känn effekten av tappingen. Och låt energin få landa och grunda dig mer och mer. Och gör en liten incheckning inom dig hur det känns just nu med tankarna, med snurret och spinnet i huvudet. Vilket nummer är du på just nu? Och om du känner att du behöver jobba en liten stund till och komma ytterligare längre ner på skalan och grunda dig och lugna och släppa på stress mer, så kan du göra den här videon igen. Och hur många gånger som du behöver för att komma ner till en nolla eller etta och tvåa på skalan. Tack för att du var med mig och all lycka till med fortsättningen.